allihopa, jag heter Jakob Vastamäki och jag har fått en anställning hos Kjell Eriksson. Och jag tror det kommer bli väldigt häftigt att få se hur de håller på att arbeta där. Men jag är inte så hype här i Stockholm än hur du var anställd, men jag får försöka lära mig helt enkelt. Här ska det nog vara, tror jag. Tjena! Tjena, är det en nyanställde? Ja, precis. Gud, så bra, för kolla här, det är massor av grus som har kommit från folks innanlår som har hamnat här på golvet. Och du vet ju hur man jobbar med massmedia och då vet du hur viktigt det här verktyget är som jag tänkte att du skulle få börja med. Ja, vad gör jag? Jo, jag sitter ju där inne och spelar Nintendo. Nej, Xbox, eller var det PlayStation? Kom in, kör här! Jaha, då var jag här igen då. Borsta lite, men det här känns ändå rätt roligt. Jag kommer ju vara anställd här flera veckor, så jag kommer ju hinna lära mig och vara med. Och det är ju en rolig anställningsplats, man får göra grejer hela tiden. Känns jättebra. Ja. Nyanställd? Jajamän. Vi har fått in ett uppdrag som måste göras idag. Okej. Okay. Det måste bli klart och jag tror att det här är uppgiften för dig. Du som har erfarenhet av massmedia och vet, det är ju den här, va? Det är jävligt irriterande, va? För det är väldigt många som inte är smällda på det här pappret, va? Jag har försökt hela natten här och, men det är fortfarande kvar här, va? Jag hör. Så att det vore faktiskt väldigt bra om du kan lösa den här uppgiften ganska snabbt, va? Så att man får ro i själen. Va? Smäll dem fort här! Du måste smälla dem nu! Jag blir stirrig när de är osmällda. Stå inte! Jobba!